Ajdarević fram till Crespo. Ajdarević. Och det är 1-0! Astrid Ajdarević med ett vackert avslut. Andra matchminuten. Hemmalaget tar ledningen. Och första allsvenska målet nästa säsongen för Astrid Ajdarević. Får tillbaka från Crespo. Och ett välavvägt avslut. Som Kai Toft inte kan nå. Målet presenteras av Presio Fischbach, Sveriges ledande kärlek.